Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. Nej men goddagens, goddagens, och välkomna till Lasse Bengtsson och manskahusbil.se. Vi befinner oss nu i Trelleborg och väntar på att Akka ska ta oss ner till Rostock för vår stora Tysklands resa 2024. Vi är faktiskt lite sena för en gångs skull, vilket är rätt skönt. Slipper en stor kö och vänta. Så vi får nog köra ombord ganska snart, hoppas vi. Där ligger stackars Akka och väntar på oss. Den har väl åkt med ett antal gånger. Som nattabåt är den helt ok. Som åker dagbåt för vi då väl Nils Holgersson eller de andra lite lyxigare båtarna. Så häng med oss. Vi är ju en enda husbil idag, faktiskt. De andra redan körde bord antagligen. Red ljummen kväll, vill jag säga. Där borta går Nils Holgersson iväg. Antagligen mot Travemünde. Ska ni åka lite lyxigare med bra restauranger och bra standard ombord, ta Nils Holgersson. Det kostar något mer, Travemünde, men Atlas bra båt. Framförallt som dagbåt är det riktigt, riktigt bra. Men som sagt, detta är gamla Nils Holgersson. Som numera heter Akka. Då blev det äntligen dags att köra ombord. Väldigt professionell guidning här av killen som höll det hela. Väldigt tydliga, möter blicken, vinkar. Och vi startar ombord på gamla Nils Holgersson, numera Akka. Vi ska köra höger sen. Då gör vi det. Vi ska tydligen köra upp en våning. Jajamensan. Så, i med låg växlet så kör vi upp backen. Ja, det är inte jag som kör, det har säkert förstått. Jag är fru. Skulle det se ut att köra och filma samtidigt. Svängen där. Oh. Lite fickparkering här nu. Sväng, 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 sväng. Väldigt tydlig kille. Vi är till sist lotsade till perfekt ställe här. Väldigt tydliga killar som lotsar oss här. Intressant, vi står utomhus den här gången. Vi hittar någon hiss här borta, hoppas vi. Alldeles stått tidigare. Jo. Där har vi en hiss. Tryck på knappen och vad hittar vi då? Jo, en ingång. Och vi ska ha en hiss här någonstans, tror jag. Nej, men hade vi inte. Då kan vi helt enkelt använda oss av trapporna. Där var ingen hiss, så vi vandrar vidare. Går fem våningar i trappor, det gör vi inte. Frivilligt. Då ska man ha en pistol bakom huvudet, för jag är. Eller en öl framför sig. Så vi letar vidare efter hissen. Kanske här, kanske. Här borta ser vi en skylt med hiss. Den tar vi. Och titta, har vi fler husbilar. Trevligt. Jag kommer ihåg en påg precis och frågade, är du youtuber? Gulligt. Här har vi hiss. Den tar vi, som polisen sa. Ah, nu ser lite mer bekant ut än vad kommer att ta, ja. Lilla Akka. Vi skulle pinkulera först, tänkte jag. Och där är dampinkulationen. Det är väl här borta. Vi ska pinka. Jag satsar på att tömma blåsan, tänkte jag. Så jag har plats lite mer öl.
Vi har backat ett antal gånger, men vi känner inte igen oss. Faktiskt. Inte det minsta. Lustigt. Den känns betydligt modernare än den Nacka vi brukar åka med. Ja, det där med minnen som sagt. Det är väl det som spökar. Här framme har vi nog någon bar. Ja. Jag kan inte prata negativt om Nacka längre nu kanske. Det ser riktigt trevligt ut. Som sagt. Vi har höjt betyget Acka rejält kan jag säga. Och det har förbokade platser till oss, det ser jag. Då blir det en gin och tonic för 7,50. Och en värsta genom för 5 euro. Helt okej. Och som sagt, vi har åkt med den här tidigare. Då var det Nils Holgersson. Vi känner igen oss nu. Det var de 3-4 år som vi åkte med den. Så Acka som vi gjort och filmat tidigare, det är en annan Acka som nu går under ett annat namn antagligen. Men båtarna byter ju namn lite då och då. Som sagt, Acka anno 2024 är helt okej för att säga. Till och med lite plus i kanten. Vi får ta lite runda ombord, kolla nu. Innan vi då rökrutan, som man sa någon tid i skolan. Smoking room. Och det är lite barnrum här, kids corner. Som verkligen ser ut att nyttjas. Då är små halvmänniskor. Barn heter det. Och även då en shop här vi ska kika på. Jag vill kasta ett öga här inne i alla fall. Parfum och liknande, det skiter vi fullständigt i, va? Dumle för 95 spänn, tog skippa. Mötter 45 kronor burken. Souvenirer. Jag misstänker på det svenska. Jajamensan. Det är lite mora hästar, eller ja, älgar och renar och danslego. Men väldigt stor, väldigt fin butik. Och innan vi då vuxenavdelningen. Flaköl för 21,50. Nej, det är så måste vi. 15,30. Vi handlar imorgon på Kalles. Ja, och sprit också. Ja, de är lite vodka, det dricker vi ibland. Men 25 för en liter. 19,90 billigaste. Nej, tack. Finns lite billigare hos Kalle. Vi går ut och kollar här ute läget. Väldigt många barn ombord. Ja visst, det är semestertider. Vi ska söderut. Jag tänkte kolla in restaurangen då. Och de har faktiskt en rejäl meny. Det är inte heller van vid. Det är helt ok och priser dessutom. Väldigt överraskning. Jag undrar vilken Acka jag åkte med sist, alltså vad den heter idag. Detta är en helt jättefräschbåt. Ännu en bra restaurang. Och det är dagens rätt här på 15 euro. Tillbaka till ölen, tillbaka till frön, innan vi går upp och lägger oss och vilar. Sover. Tack för att du kollade den här filmen ifrån Acka. Och ingen annan båt, det är Acka vi åkte. Det är en helt suverän båt alltså. Men mitt minne är inte lika suveränt. Imorgon drar vi vidare ner mot södra Tyskland. Häng med då. Adjö.